Nu är han ju hur fantastiskt bra som helst. Linus Widell. Som Hellqvist varnade för. Här är riktigt bra fram. Här är Karlsson! Marell Karlsson och Tälje! Kör inte med Seiko här. Utan Tim Hed och Björn Ström. Robert Karlsson. Och det är framför och sitter den! Oj, vad enkel! 2-0! Nära 3-0 där alltså Södertälje. Bra tekat. Lars Gregors. Julia Jakobsen närmar sig krysset och där är det 3-0. Jättebra ishockeyspelare, så hoppas han kommer i fas snabbt. Glimmervall. Inframför mål! Där kommer målet, där står det rätt. Lite för hög fart här, det var svårt att hantera den pucken. Patrik Karlsson. Det är mera Patrik Karlsson, mera Södertälje. Fredrik Andersson, och mål! Rasmus Bengtsson upp mot Simon Olsson som är ganska ensam över ett uppbyte. Här är bra fart i gället. Här kommer läget och det sitter! Tias alltså, Yannick Lehu. Mattias Karlsson. Joakim Eriksson. Och sitter den! Vad är det som händer? Alexander Johansson. Fint jobbat av Patrik Karlsson i backchecken där. Yannick Lehu!